Du får en present av mig. Vad för present? Hemlis. Hemlis. Skip. Behöver jag då göra straffet? Hej och välkomna till ett avsnitt av Det här är för du singel. Idag har jag med mig... Pretty. Pretty. Och du brukar göra vad i livet? Plugga och TikTok. Och TikTok. Så hon gör lite så här... Hej, tycker sen och såna här grejer på TikTok. Hon bloggar mycket. Ja. Precis. Idag ska hon svara på 6 frågor som är olika scenarios. Okej. Okay. Och vi ska bedöma om du är redo för ett förhållande. Okej. Okay. Eller om du inte är redo för ett förhållande. Okej. Okay. Okej, okay, så det kommer bedömas på en skala. 1-6. Om du inte får över 1 rätt till fråga 3 så kommer du ta såsen också emellan. Här är den starka såsen som Pretty måste ta. Du har också en livlina som du kan använda. Och det är Mubs. Okay. Eller Mubbis Bubbis. Hello, du kan använda honom. Hi. För att få hjälp med en fråga. Du kan få ett rätt av honom. Okej, okay, och när får när du vill, efter fråga 3. Fråga nummer 1. Du catchar din pojkvän, har sex med en annan tjej, framför dina ögon. Ja. Kommer du A. storma ut i huset, B. slå tjejen, C. slå din kille, eller D. förlåta båda parter och korta relationen? Om jag slår min kille då. Då är rätt svar B. B. Slå tjejen. Varför ska jag slå tjejen? Varför ska jag slå din kille för? För det är han som gjort fel. Nej, det är tjejens fel egentligen. Se varför, kolla. Se varför. Tjejen kom in i din killes liv. Och fick han att tänka så här, vet du vad? Jag kanske ska gå det här istället. Hänger du med? Okej, men då är du killens fel. Ja, men det är inte hans fel, för han fick ju den här temptation av den här tjejen, så det är hennes fel. Först slår du henne, sen kanske du ska hantera han efteråt. Men först henne. Men det var inget alternativ. Nej, men det tyvärr. Så det funkar här borta, Pretty. Men det är lugnt. Det är lugnt, ingen fara. Fråga nummer 2. Du sätter in en killes DM. Och lägger så jag slidar in? Ja, du sätter in en killes DM. Okej. Okay. Okay. Och du lägger en jättebra raggningsreplik. Okej. Okay. Men han lämnar dig på läst. Kommer du A. blocka honom, B. radera ditt meddelande, C. skriva till honom igen, eller D. överväga om du raderar ditt Instagram-konto? Radera mitt Instagram-konto. Du tror det? Mm. Så det är det? Mm. Okej. Okay. Och rätt svar är C. skriva till honom igen. Ja, men det är jätterimligt. Men det är rimligt. Det är klart. Ja. För jag menar, svar har ni inte första gången, svar han andra. Det är faktiskt så. Det är så. Killar är så. Ja. Kanske inte på tjejer, men killar är så. Mm. Faktiskt, jag har gjort lite undersökningar och forskat lite runt det här och det här stämmer. Ja, jag ser på den studien. Ja, vi har skickat henne sen, på mail. Ingen fara. Det ser inte så bra ut för dig. Nej. Fråga nummer 3. Ja. Din kille råkar säga fel namn under redan sexy time. Mm-hmm. Och det råkar vara din bästa väns namn. Hold up. Kommer du A. gå med på det och fortsätta? B. örfila honom. C. göra slut, eller D. skicka random grav på honom? Jag hade gjort slut och skickat någon random grav på honom. Okej, okay, men vilken vill du av dem två? Båda? Okej, okay, okay, jag hade gjort slut. Okej, okay. Så rätt svar i den här frågan är C. göra slut. Ah. Wow, du kunde ju! Nej, men... Ja, men ser du? Ja. Det var inte så ologiskt. Nej. Stop the cap. Det här är inte ologiskt, det här är egentligen fett logiskt. Det är väldigt svårt för er själva. Sant. Ja, ser du. Bara tänk konstigt. Men du har kommit till fråga 3. Och jag har alla rätt. Du hade bara ett rätt hittills. Så nu måste du ta lite sås. Nej. Är du redo? Mm. Varsågod. Du måste in. Du måste in allt. Så får du ha den lite i munnen också. Sen sväljer du. Det var inte så farligt. Hon klarade det, hon gick jättebra. Ja. Eller? Nej, det var inte så farligt. Hey, yo, what the fuck? Okej, okay, så mission failed, hörni. De klarade det här bra. Tyvärr så gjorde det inte min förra gäst det. Vad jag kommer att tråka. Tjena, tjena, ta dem inte. Vi går vidare till fråga nummer 4. Din pojkvän åker utomlands utan dig. Och han svarar inte på sin telefon under hela hans vistelse. Kommer du A. anta att han inte har täckning på sin telefon. B. anta att hans telefon blir stulen. C. anta att han njuter av sin resa och inte vill kolla på sin telefon. Eller D. anta att han är otrogen mot dig. Mm. Vilket land? Han är just nu i Ayia Napa. Så han är i Cypern. Han är där med sina nära vänner. Mm. Ja, det är väldigt kul där borta. Okej, okay, jag tror B. B. Han ska få bli stulen. Ja. Okej. Okay. Och det här är vad du verkligen tror. Det här är inte bara för att lura mig eller någonting. Nej, för varför skulle han inte svara? Okej, okay. Det var inte bra. Ja. Tyvärr är det fel. Det var ju C. Vad var det då? Han njuter av sin resa och kunde inte kolla på sin telefon.
Uh-huh. Det var också ett bra svar. Mm. Så han gör ingenting dumt, han bara, du vet. Fokusera på sig själv. Mm. Ja. Mm. Fråga nummer 5. Din pojkvän hamnar i fängelse. Och han sitter i fängelse i 4 år. Kommer du A. lämna honom? B. vet att han kommer ut igen? C. träffa andra killar under tiden? Eller D. hamna i fängelse med honom så ni kan vara tillsammans? Jag vill använda min livlina. Okej, du använder Mubs. Ja. Okej, då ska vi ringa han. Hello. Hello, Mubis. Hi. Hej, hur mår du? Jag mår bra. Ja, men skönt att höra. Du, jag har en gäst här. Okej. Okay. På min program. Oh shit, vad heter hon? Pretty heter hon. Shit. Pretty. Ja, tiktokare. Ja, hon vill ha din hjälp, Mubs. Okej, okay. What question? Fråga nummer 6 är det. Men det är egentligen fråga nummer 5, men det är fråga nummer 6. What? Okej, rätt och svaret är det. Hamna i fängelse med honom så ni kan vara tillsammans. Bonnie and Clyde, shit, dude. Ja, exakt. Tack, Mubs. Hej, bror. Ja. Angelina igen, och Vanessa. Vad gjorde du då, berätta? Hon gick ner på knä and she wasn't praying, dude. Bonnie har hört här, det stämmer inte. Mubs, han har gjort det här med Angelina. Sa han Angelina? Sa han Angelina nyss? Mm. Av alla tjejerna, hon. Det är sjukt. Innan vi går in på sista frågan så vill jag bara höra lite kritik om mig som host. Vad tycker du hittills? Alltså, har jag varit bra? Är det här rimligt? Ska du rekommendera det till andra människor? Ja, jätteduktig. Jättelogiska svar. Jag måste bara tänka mer. Det är bara det. Tänk bara mer. Sanningen, du är faktiskt såhär, alltså, hon är handboll. Inte som andra gästerna jag haft. Wait a minute! Tack för den positiva feedbacken. Ja. Uppskattas. Vi kör fråga nummer 6. Du träffar en kille som inte har en bil. Mm. Kommer du A. hämta honom med din egna bil? Mm. B. hitta en bättre lämpad kandidat? C. köpa en bil åt honom? Mm. Och det kan vara en dyr bil nu. Alltså, du måste, fattar du, allt för honom. Ja. Ja, självklart. Eller D, cykla runt med honom. Det kan vara en dejt, cykla bara runt. Men cykel är kul. Cykel är faktiskt kul. Det är bra. Ja, vad gillar du för cyklar? Mountainbike, citybike, electricbike. När det är två. Två? Ja, en där fram, en där bak. Så jag vet inte vad det heter. Pendel. Vad heter det där? Jag kan inte cykla. Ja, han kan inte cykla. Sådana med stödhjul är bra. Stödhjul, ja, den är rätt bra. Ja. Stödhjul också, ja. Jag har fortfarande stödhjul idag. Mm. Jag undrar vart min tjej är någonstans. Är det fel? Nej. Ja, okej. Okay. Jag bara kollade. Okej, men han har ingen bil. Han har ingen bil. Han har ingen cykel. Han har ingen cykel. Sparkcykel. Sparkcykel finns. Har han det? Ja, men han har också en cykel. Förlåt, han har en cykel. Han har en cykel. Ja, för då kan ni cykla med varandra. Ja, det är sant. Ja. Men då är det dumt att köpa en cykel. Nej, precis. Då han har den här cykel. Sant. Ja. Jag hade inte bytt kandidat. Nej, du har inte gjort det? Okay. Nej. Nej. Faktiskt, en liten studie som jag gjorde för länge sedan i Kina, det var typ 13 år sedan. Mm. Då, där så har jag faktiskt kommit fram till att många tjejer hade faktiskt lämnat killen och hittat en bättre kille. Mm. Som har en bil, hus, allting klart och redo. I Kina? Ja, det här är faktiskt i Kina och de är jättemånga. Så jag litar på dem. Ja, mm. Det är bra. Jag hade nog tagit... alltså, har du köpt en bil? Köpt en bil för honom. Jag bara köper en. Köpa en bil för honom? Ja. Ja. Varför inte? Ja. Ja. Varför inte? Vadå, gör inte alla det? Varför inte? Ja, exakt. Ja, okay. Köp en bil. Köp en bil för honom. Ja. Exakt, varför inte? Varför inte? Köp en bil. Varför inte? Get some help. Rätt svar är faktiskt köp en bil för honom. Du har fått 3 rätt alltså. Oh my god, det är 50%. Det är 50%, exakt. Så, det betyder alltså att du har hamnat på... Saki sa faktiskt i början att om jag får 3 rätt så ska han ta såsen. Jag sa inte det. Han sa det. Det stämmer inte. Om det är bortklippt. Nej. Jag sa endast... Fick jag med den här videon? Jag fick aldrig med den här videon. Han försöker meka. Det var aldrig med den videon, men jag sa till henne om hon får på den gröna zonen. Då kan jag ta såsen. Han sa om du får 3 rätt så kommer jag ta såsen. Det stämmer inte. Jag vill faktiskt fact. Jag vill gå tillbaka till min kritik. Gå tillbaka? Till min kritik. När jag sa att han var bra. Ja, jätteduktig. Jättelogiska svar. Okej, gå tillbaka. Varför ändrade du dig för? För du ljuger. Du sa, jag kommer ta såsen om du får 3 rätt. Nu där, vad är det här för något? Om du får 50% så jag bara ja. Jag sa 5-6 rätt. 50%. 5-6 rätt. Nu försöker han bara vrida och vända på det. Ja, men det finns ingen bevis på det ändå så att det händer. Ja, fan, klipp bort det. Den här såsen kommer inte jag ta. För att jag kan inte göra så. För jag är host och jag måste leva.
Men jag lever. Ja, men du lever, men det är för att du kan hantera det här. Jag har inte hanterat det. Har du provat? Jag har provat. Stop the cap! Jag ljuger igen. Nej, jag provade faktiskt det här. Jag provade hemma. Det finns bevis på det här. Vi har bevis i videon och så att han sa, jag har inte provat den här. Bro, what are you talking about, man? Jo, det finns. Är de bortklippta så vet ni. Vad är det för diskussionen som vi har just nu? Att du ljuger. Okej, men vi lämnar det här då. Du är ju på den gula zonen. Så du har potential. Så det är bättre än de andra. Så det är jättebra. Så det betyder att fortfarande så måste du rannsaka dig själv. I spegeln. Som alla andra. Ja. Men du behöver inte göra det lika mycket som de andra. Mm. Du kan bara vara där några minuter och sen bara slänga dig ut i havet av massa killar och bara dejta. Hänger du med? Bra, men nu måste du ta ett straff ändå. Men? Okej, men? Om du får en present av mig. Vad för present? Hemlis. Hemlis. Behöver jag då göra straffet? Men det här är inget så farligt straff. Jo, men du får present. Okej, men vad är det present? Är det så här en bra present? Är den värd mycket, fattar du menar? För det här vi kör valuta här då. Ja, men, ja. Mm. Jag vet inte, jag måste kolla med mina agenter, vänta. Ett ögonblick. Okej, vi gör så här. Hon har en present till mig. Kommer vi få se det på videon eller inte? Ja. Okej, då kör vi presenten istället då. Tack så mycket. Nu ska vi se. Det här är hennes julklapp till mig. Ja. Jag har ingenting till dig tyvärr. Mitt var straffet, men det hände inte. Men vi ska kolla nu vad som finns här inne. Ja. Vänta. Du får nog öppna den för den är lite låst. Ja, ah, den är låst den här då. Den är låst. Gissa, och pusha gissa vad det här. Den är hård. Pass. Vad finns det? Det är två grejer känns det som. Ja. Och de är likadana. Ja. Okej, så det här är nu två askar ser det ut som. Ska jag öppna en åt gången? Båda samtidigt. Va? Kan vi göra sånt? Okej, vänta. Oh my god! Vet ni vad det här är för något? Kiko Frames. Kiko Frames! Exakt. Och du kan nu berätta lite om Kiko Frames. Grattis marknadsföring. Vi har då ett par glasögon, skitsnygga. Heter Kiko Frames, finns i massa olika färger. Så vi tog några som vi antog skulle passa dig. Passar vi jättebra. Ja. Ska testa den andra också. Är det också? Ja, en annan färg bara. Så jag hoppas att det är det här är ju fett nice. Visst? Det här är hennes grejer. Och sen är det här i svart. Ja. Damn, boy! Nu är jag redo för sommaren. Och det är om 6 månader. Men jag är ändå redo. Ja. Tack så mycket för presenten. Varsågod. Du ska ändå... Jag skojar bara. Okej, men du får göra ett outro. Ett outro? Hej allihopa, tack för att ni kollade. Det var jättekul att vara med, även om han ljuger. Jag ljuger inte. Okej, fortsätt. Även om han ljuger. Men inprenumerera, gilla, kommentera och dela. Ha det så bra. Hej då. Perfekt. Och inte vi är så som Mauri gör. Och så är det så här, okej. Men då måste vi göra så här. Du måste ha slow motion då. Vi är bara så här. Bengt åker red vidare i livet mot nya låt. Du är väldigt snabbt nu. Men det kommer att bli slow motion sen. Jag tror vi skulle vara effektiva. Okej, vi gör så här. Okej, i samma vad för de här människorna på ett fucking outro? Those are the...